Ja, ordförande, vi kan väl ändå vara överens om att förhållandevis är läget ganska bra i Jönköping när det gäller sysselsättning. Men inget, utan det kan bli bättre. Och det är viktigt att vi hjälps åt att hitta de här lösningarna. Det finns siffror här som gör att vi måste hjälpas åt att hitta lösningar. Men jag tycker vi kan ändå vara överens om att jag tillsammans varit ganska överens om arbetsmarknadspolitiken och att den har skötts bra även av tidigare majoriteter och nuvarande majoriteten, och vi är ett föredöme. Men även när man pratar kommunal, när det gäller den kommunala sysselsättningen, så kan man fundera på varför vi inte nämner någonting om de åtgärder som gör hur man får fram mer jobb. Det nämns inte i sysselsättningsrapporten någonting om den biten egentligen. Och det är ju egentligen att utveckla entreprenörer och få företag att växa som skapar mer jobb. Det andra är ju bara kosmetika vi håller på med. Men det är viktiga kosmetika för varje individ att vi gör det. Men hur ska vi tillsammans få ett företagsklimat som gör att Jönköping kommer upp till det gamla epitetet, den goda Gnosjöandan, så vi får mer företag som sysselsätter människor och får mer skattebetalare och får ännu bättre tillväxt i Jönköping? Det behöver vi nog fundera på allesammans, hur vi ska hantera det även i kommunen. För övrigt tillstyrker jag kommunstyrelsens majoritetsförslag.